Ja, då är det den 25 maj och här har man lagt i den här medlet som spräcker berget, kan man säga att det är. Det ser lite spräckt ut här var, tycker jag mig se. Det blir som en skorpa här som de kan lossa på. Och det här borta, ja just det, de har gjort det där borta med, ser man. Det är lite blå lila där i. Det är lite lerigt här så jag kan inte gå dit där. Nu börjar de platta till. Och älvstöden är flyttade lite högre upp där. Ja. Det var ju dryg vecka sedan sist jag var här, så det har inte hänt så mycket förstås, i och med att de har väntat på att de ska få spräckt berget. Ja, spännande. Fortsättning följer helt enkelt.